Så vi försöker kombinera det och tar frågestund här. Vi tar också diskussionen här och börjar med att lämna ordet fritt. Reflektioner från dagen. Är det någon speciell fråga som någon tycker var mer viktig än någon annan? Ska vi hoppa på någon i publiken? Någon som inte har sagt något idag? Ulf till exempel. Den här var jag inte beredd på. Är det något du tog med dig från dagen? Något du tyckte var viktigt? Ulf Palmgren, Sveriges kommun och landsting. Det har en riktigt intressant och trevlig dag. Allt det här med att dela saker och göra saker gemensamt. Där är vi nästan mer inne på att vi ska ha standarder. Alltså vi vill inte sätta oss i en monopolställning. Men jag delar ju de här delarna som du har med test. Och vi är också mycket inne på certifiering. Att det är ett lättare sätt att hantera sådana här och få det compliant och få det att funka. Det jag känner, det är ju mycket att vi saknar verksamheten. Alltså vad ska det användas till? Det är där vi måste ställa frågorna. För ni ser ju, det tar ju lite tid att få igång det här. Och det har ju någon orsak bakom det att det inte tar fart. Sen vill vi ha pengar också. Det var ju någon som sa, det saknar vi jämt. Mm. Okej, om vi tack för det. Om vi fortsätter så här, bara noterat löpande diverse frågor som har kastats upp här. Vi hade den här sista frågan om apphantering och hur ska det här göras egentligen? Man börjar prata om behovet finns där ute. Någon omformulerade behovet och sa att ja, det kanske inte är så mycket apphantering som enkel inloggning för små tjänsteleverantörer. Det är lite krångligt med SAML för dem och så vidare. Men att det där är ett behov, det är liksom helt uppenbart. Vi har pratat om, ja, där kommer det nästan på slutet då, infrastrukturtjänster som Sunet har upphandlat och fortsätter upphandla så vitt jag förstår. Olika infrastrukturtjänster som förmodligen också kan vara intressant för andra sektorer att titta närmare på. Säkerhetskrav har vi pratat om och konstaterat att det har varit lite diskussion om HSMers vara och betydelse och hur ska man gå tillväga här. Vi har olika angreppssätt i de olika federationerna. EDAS gör förmodligen den här frågan än mer intressant för att nu hade man väl tittat på EDAS och såg att det såg ganska likt ut svensk e-legitimation. Ganska och exakt, det är väl inte samma sak. Vi har varit inne på de stora molntjänsterna. Entitetskategorier har nämnts som Svamed har kommit längst med. Men nyttan av de här har väl också diskuterats i andra federationer. Sen hade vi då livscykelhanteringen med SKIM som nämndes. Att det här är någonting som, alltså, tittar man vill ha fått identitetshanteringen på plats så är då kanske nästa steg att nästa lager i infrastruktur att börja bygga livscykelhanteringen för användare. Standardisering var något som Leif tog upp från början att okej, vi får den standarden vi får om vi inte jobbar med sakerna. Och det är några här då som har kämpat på med standardisering. Samuel har nämnt och Roland har jobbat med här mycket och Leif är väldigt involverad i det. Så att det finns de som jobbar med. Men samordningen är väl inte så här oerhört stor och jag tror inte att det är så många utanför då som har insett betydelsen av att vi fortsätter driva den globala med en globala standardisering. Anvisningstjänst var uppe som en sån här möjlig sak att titta lite närmare på. Nyckelhantering och krypto, som sagt. Ombordstigning fick det inte heta utan onboarding. Användarutrustning, bring your own device, som blir de facto. Vi vet från skolfederation att det är något man uppmuntrar. Men hela administrationen som Anders nämnde så ser man väl inte kostnaden än idag. Därför har man inte börjat budgetera för det här. Och de här systemen kostar en slant. Men självklart, det är inte gratis att administrera användarutrustning som kommer. Utan nu går det i arbetstid istället på det här. Tester nämndes här också på slutet som ett möjligt samarbete. Om vi skulle ta bara en snabb omröstning. Ja, Anders. Ja.
Jag är så fräck. Jag skulle vilja slänga upp en punkt till på listan. Håller vi på att låta det bästa bli det godas fiende? Då tänker jag framförallt på det Conny pratade om med HSM-er, nyckelhantering, krav på att SP-sidan signerar. Ska man ha en HSM på varje SP? Någonstans här håller vi det på att bli så komplex. Och vad händer istället? Ja, folk går sitter kvar med användarna av lösenord. Mm, jag ser det som ett problem att vi börjar lasta på för mycket här helt enkelt, så att det inte orkar lyfta den här tingesten. Ja, vi sätter ribban, i och för sig med goda intentioner, men sätter vi ribban för högt så att det istället blir så att folk sitter kvar på gamla och mycket, mycket sämre lösningar. Mm. Alltså någon form av hur det kommer igång och sen så successivt öka krav eller... Vad menar du? Jag tycker rubriken låt inte det bästa bli det godas fiende. Mm. För högra ambitioner gör att man inte tar steg som i sig är 90% bra. Mm. Noterat. Sen så kanske ska fyllas med ord. Vad är det lagom, ja, men om vi bara slänger upp det på listan vet jag inte om det är fler som vill prata om det eller inte. Mm. Okej, ska vi ta en snabb omröstning? Ni som tycker punkt nummer ett, app-inloggning och lite mer pock om det, räck upp handen. Ja, ett par stycken, inte helt. Det här med infrastrukturtjänster, lagring och annat. Ja, några stycken även där då. Säkerhetskraven och tillitsarbetet. Ja, några där också. Jo då, det är ungefär lika många på alla så långt. Jobba mot GAFE och andra molntjänster och försöka liksom styra in dem mot federativa krav. Ja, men någon där också. Det är ganska jämnt spritt än så länge. Entitetskategorier. Mm. Du har två röster, men man får rösta hur många gånger man vill. Det är helt okej. Livscykelhantering. Ja. Standardiseringen då. Ja, men titta, här har vi lite flera som ser det som en viktig sak för oss. Anvisningstjänst. Nej, den var ute i kylan. Den är under kontroll, säger vi. Den är under kontroll. Nyckelhantering. Mm. Precis. Ja. Sen var det onboarding för användarutrustning. Vi får prata ett år till om den tror jag. Så att, men jag tror den kommer svida mer och mer i takt med att... Förlåt? Fullskärm. Precis. Testverktyg då. Mm. Och sen var det här med hitta egentligen någon formel för att inte lasta på för mycket från början utan hitta en lagom nivån. Hur kommer man igång? Jag tror Ulf också var inne lite på den frågan just här att hur kommer man igång? Problemet är att det har ungefär varit lika många på alla de här punkterna, förutom anvisningstjänst då. Alla är lika viktiga. Har vi gjort nog för att sammanställa bra referensinformation? Det handlar om att få in flera medlemmar. Den bolag som gör både tjänster och produkter in på det här området. Ja. Det är jätteroligt att läsa standardspecifikationer, men kanske inte så roligt alla gånger och inte kanske bästa sättet att lära sig det här området. Mm. Både avseende fördelar och nackdelar, både i produkt och även i projektform. Har vi gjort nog där? Eller är det ett bra sätt att börja där? Att samla bra referensmaterial och göra det tydligt och vad man kan hitta det och sprida informationen. Var man kan hämta den typen av info. Ja, jag tror Walter var inne på det i sin presentation här också. Det här är väl typiskt teknikens angreppssätt. Man tar sak efter sak och säger, nu ska vi börja göra någonting. Men då pratar man egentligen om hur ska man organisera, hur ska man sprida information, hur ska man
dela med sig av det hela. Så Walter, du frågade hur ska man göra det här? Men ja, då frågan, du väckte frågan, Walter. Vad är svaret? Alltså jag ställde frågan lite grann och det kanske är så att min fråga till oss här inne, skulle vi komma om vi anordnar, säg, en gång, två gånger om året? Någon workshop, gå igenom vad vi är motsvarande den här dagen. Lite erfarenhetsutbyte. För att det ska fungera så känner jag i varje fall att det behöver vara en interaktiv workshop. Det vill säga, det fungerar inte så bra för mig att det är en monolog. Utan det behöver i så fall vara mer en dialog där vi säkerställer att man berättar vad som händer och vi har en interaktivitet. Men det kostar mer energi än att komma och sitta och titta i en stol och lyssna på någon annan. Men orkar vi med det? Två gånger om året? 12 gånger om året? En gång om året? Om vi ställer frågan då, hur får vi igång en dialog? Som du säger, inte monolog utan... Ska det vara ett större rum än det här eller ska det vara ett mindre rum? Det är viktiga, en dialog, så det är kanske inte hur många som kommer utan vilka som kommer. Ja. Vem är värd för nästa möte? Jag vet att jag har frågat om det här ett antal gånger förut, men vi har nu ett antal av de här stora federationsoperatörerna. En är Svenska Elinformation, en är naturligtvis då från universitetsvärlden. Vi har Sambi och Sambi och Skolfederationen säger att de går under samma som håller infrastrukturen. Det vore otroligt bra om de här tre stycken kunde börja prata inom sina organisationer för att se om vi kan hitta en gemensam plats och lagra sån här information. Och kanske också anordna det här i någon sorts... Vi får inte bli många fler federationer för då kommer det här inte sluta bra. Och från vi som sitter på båda sidorna, både inåt och utåt som jag kallar det federationen, och behöver att det här ska kunna vara en samlad bild. Det här är svårt att nog hålla reda på när man sitter i egen låda hemma. Och jag tror att de stora, ni som har nu en organisation där ni har en förvaltning, för det har ni idag, kan vi börja med att de här tre stora förvaltningarna börjar prata med varandra för att kunna komma in till ett förslag på vad vi kan göra i framtiden. Och ja, två gånger om året minst. Sen får vi se vad vi är för ansats i den. Okay. Jag hör två gånger om året. Jag hör jag hör lite grann att du ber att Sunet, Svamid och .se sätter sig ner och bjuder in till någon motsvarande sån här. Vi gör det. Vi tar. Och Svensk Elinformation. Helt rätt. Jag tar med mig den pucken. Mm. Känns tryggt. Ja, men det är bra. För att, ja, förlåt. Jag är ju lite intresserad av det här med Internet of Things då. I våran budget i år så har vi fått 100 miljoner i Stockholms stad för Internet of Things. Som våra politiker har lagt på oss. Och det är ju så här, okej. Okay. Vad ska vi göra nästa vecka då? Så det här är ju en ganska stor utmaning. Och jag tror att en av de stora sakerna vi behöver lösa, och jag tittar lite grann på det förfrån där, för jag tror inte att det här är användarhantering. Jag tror att det här är identifiering av enheter som måste få prata med varandra. Vilket vi lägger på nu, om vi tyckte att det är jobbigt med användare, så har vi just nu lagt på en faktor på det här som är otroligt stor. Och vem får prata med vem? Och vi pratar inte om våra stackars 9 miljoner vi har i Sverige idag, utan vi pratar liksom om många, många miljoner fler saker bara inom Sverige. Och den delen vet jag inte ens vart jag ska vända mig. Men om det är någon annan som är intresserad får de gärna höra av sig till mig eller ha en lösning på det. Så är vi intresserade av dialog, kan jag ju säga. Mm. Nej, det är väl det som är problemet, att standarden inte är klar. För om vi börjar bygga någonting nu, vilket vi kommer vara tvungna att göra, då är det på vilket sätt, vad? Vi vill inte börja om en gång till, eller hur? Mm. Okej, men jag tolkar det här som att det är en väldigt många frågor egentligen. Det är inte en fråga, federationer, eller ja, federationen och
inloggning, identitet, det liksom, vi sätter väl fingret på någonting som sen växer, att det här är ett antal frågor som behöver jobbas vidare med, som har att göra med infrastruktur, internetinfrastruktur, bara det att det är lite högre nivåer än IP vi har kommit till. Och frågan behöver jobbas vidare med, och här finns det några som är entusiastiska att jobba vidare med det. Vi har en värd för nästa möte. Vem var värden förresten? Var det Sunet eller Sunet? Mm. Och bjuder in de som vill fortsätta jobba med det här för att försöka formulera frågeställningen, att det som Walter var inne på, att vi behöver nog ställa att faktiskt hålla ihop det här, det som du var inne på, vad finns de goda exemplen att publicera gemensamt så att vi drar nytta av samarbete. Så att federationerna är väl mycket samarbete. Nu pratar vi om att samarbeta mellan federationerna här då för att komma vidare. Snabb kommentar. Jag insåg just nu att vi har inte någon sån här mailinglista som vi kan skicka ut då på att nu blir det här den dagen. Så jag får väl egentligen säga det att vi kommer annonsera på våra respektive webbplatser och sedan skicka ut lite mail till the usual suspects och hoppa att ordet går. Men vi har tyvärr än så länge ingen maillista. Om inte vi sätter upp någonting som man kan annonsera, som man kan subscriba sig på. Vi kan väl skicka till de som varit här idag, och sen får de lopta ut om de tycker det känns besvärligt. Så om någon absolut inte vill få det här mejlet, så säg till. Så skicka till mig. Ja. Okej, med de orden så skulle jag öppna upp en sista fråga. Sista punkt. Annars tror jag att vi är ganska fullmatade för idag, och jag tycker det har varit jätteintressant att höra alla de här presentationerna. Jag vill tacka alla talare och vill tacka alla er som har kommit hit, och jag ser fram emot ett fortsatt gott samarbete mellan federationerna. Tack så mycket.